Ett streck och ett sånt och ett sånt. Så. Nej. Ett sånt. Streck. Kan du göra det? Jag kan inte göra det utan de här. Jo, det är klart kan. Jag ser nu. Remember? 1, 2, 3. One first, then den och sen den. Look. 2, 3. Okay. Okay, I do it. No? Okay? Så. Yeah. Good. Now you can try to write your name, Maya. Okay, You write on this line. This is name. You can write your name here, Maya. Det börjar inte på ett sånt. No, but write it here. Write M. Okej. Och sen A. Yes. A. Så. Mm. No, why? Y. Why? Sånt. Yes. Here. Så. And A. A, D. One more A. A. One more A. One more A. Och så A. Så. Va? Maja. Hey, good, Very Kitty. good. Nu har jag lärt mig hela namnet.